Yeah.
Thank you.
kommer att hjälpa dig slänga hem allt det. Jag ska bara, vi går på trappan då. Come on.
Oh.
Håll av! Thank you.
Gå hårt! Thank you.
Thank you.
23, vem här nu! Yeah.
Thank you.
Thank you.
Espera que no se quede mejor, ¿eh?
fyra kommer. Det ska jag ha. Vad är det här du ska be? Ja. Det är